Så, för de flesta så är väl inte jag ett nytt ansikte här på Jakobs kanal. Och efter att det är många som har hetsat om att jag ska börja vlogga då, så tänkte både jag och Jakob att det var väl läge att kanske göra det. Så vi gör en liten mjukstart och så ska jag gästvlogga här hos Jakob. Jag har precis packat upp cykeln för att flyga ner till Spanien imorgon och dra iväg på ett egensupportat läger. Kommer från vintern som har slagit till här hemma nu och komma ner till åtminstone plusgrader och lite sol förhoppningsvis. Så att jag ska bara packa upp det sista här och chilla lite så går planet imorgon förmiddag sen. Så att ja, vi vill ju inte vara sämre än att lyssna på vad folk vill och så helt enkelt. Men då kan man ju undra vad vi liksom ska filma här. Eller vad jag ska dela med mig av, och helt ärligt så vet jag inte det. Vi kör här lite på uppstuds, så typ, ja, ta med det som verkar kul och intressant för dagen liksom. Tänker att det inte behöver vara så mycket mer avancerat än så. Så att jag ska försöka filma lite när jag kommer åka ner imorgon. Och sen helt enkelt det jag har för mig när jag är där nere i Tossa då. Försöka dela med mig av lite tips och tricks när man är på läger. Typ som att man ska packa med sig energi. Det kommer ju behövas en del med tanke på de timmarna jag ska göra där nere. Så att vi hoppas att det här blir bra. Så ses vi när vi är på väg ner till Spanien nästa gång. Ska jag packa färdigt här och käka lite mellanmål. Så hörs vi.